Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Hockeytown, Värmlands hockeybutik. Elektra Lindblad, Jetpack och Skogals Folkets Hus. Färjestad är i fin form just nu och har vunnit 5 av de sista 7 matcherna i januari. Man är med i toppstriden i en väldigt jämn tabell. Och Joakim Nygård, som nyss skrev på för 3 nya säsonger, har gjort poäng i 4 raka matcher i slutet av januari. 3 mål och 4 assist. Och även Oskar Sten är i fin form med 4 poäng i matchen mot Örebro den sista januari. Det har gått väldigt bra för min del och ja, vi laget har väl presterat också ganska bra, även fast vi har en bra bit kvar av serien och det är viktiga matcher nu framöver. Var med i ett JVM förra året och hade ju en rätt framträdande roll under hösten. Man väntar ju på att det skulle komma, men det tar lite tid. Vad är det som behövs för att det ska komma där sist då? Nej, men jag kanske inte var redo fysiskt sett, kanske var en del i det hela. Sen har det med självförtroende att göra också. Nu har pucken att studsa in och man bygger vidare på det. Och sen speltiden är ju kanske den största orsaken. Jag har fått spela powerplay nu. Boxplay mycket och ja, mycket is i 5 mot 5, så det är också en stor del. Men det är någonting du bevisade här under tidigt under säsongen, att du har tagit kliven, alltså, har du fått rollen sen? Ja, i och med lite skador där på Sallinen och ja, så blev det att man fick ta en lite större roll och jag har verkligen tagit chansen, så det känns jätteskönt för egen del och har gjort det så pass bra. Passerat 10 mål också nu då, det är ju en liten milstolpe, men det finns mer kvar. Ja, absolut. 10 mål. Kanske inte hade förväntat mina säsonger, men det är roligt att puckarna går in och jag ska väl fortsätta försöka skjuta, för de verkar ju gå in nu. Vad säger du om, vad väntar vi? Ja, resten av säsongen? Jo, men en tight serie är det just nu, så vi kommer bara kriga i varenda match och ta så många poäng som möjligt inför slutspelet. Sen kan det vara som helst hända i ett slutspel och vi har truppen för att gå långt, så ja, det ska bli väldigt roligt att se vad vi har framöver. Har 2 bra linjer framåt här och sen har du och Gustav Rydahl tryckt på bakifrån och nu har du klivit in i den bland de 6. Ja, jag och Rydahl har verkligen kommit igång i produktionen som kanske inte vi haft tidigare säsonger, och vi har fått med oss Lillis också, så det är ett bra tillskott. Vad säger du om säsongen här efter jul? Nej, men jag tycker vi har gjort det bra. Vi har väl jobbat på en del saker och vi ska spela i 60 minuter till exempel. Jag tycker det har varit lite upp och ner. Försvarsspelet har väl varit lite så där. Men vi fick en inslossning igår, så det var skönt, så vi får bygga vidare på det. Ni hade ju marginalerna med er tidigare, men fick inte med det direkt här efter jul då, den närmaste tiden där. Nej, precis. Vi hade ju rätt många matcher där som vi vände på steken. Vi låg ofta under efter första perioden och fick jaga hela tiden. Så det är en del. Sen kom ju en stjärnsmäll där mot, jag kommer inte ihåg vilka det var, men som vi fick en torsk, och det kommer ju, det räcker inte att spela i 20-30 minuter, utan vi måste spela hela matcher, och det tycker jag vi gör igår, det ska vi bygga vidare på. Och du bara blir bättre och bättre tycker jag på sidan om här, och hur känns det själv? Känns det som att du tagit ett kliv till här nu? Ja, jo, men det känns bra. Tycker jag spelar bra, skapar mycket chanser. Spelar med Linkan och Linus nu, så tycker vi hittar varandra bra. Sen har vi några nivåer till i oss, men som sagt, poängen börjar trilla in för egen del och det är skönt så länge laget vinner också. 13-14 matcher kvar nu när vi står här och du skrev på ett nytt kontrakt här, men man vill ju att du ska göra en supersäsong här också på vår slutning. Ja, jo, men det är bara att bygga vidare på det jag byggt upp här och fortsätta göra så bra jag kan och jobba stenåt, så ska jag nog gå bra. Med sån avslutning av säsongen så är det ju fara att du försvinner. Ja, det finns ju. Sen tar jag det efter säsongen. Jag ska göra det så bra som möjligt här, så får vi se vad som händer sen. Det är nycklarna i slutet av säsongen här för att ni ska hamna så högt upp som möjligt och få en bra position inför playoff. Nej, men det spelar som vi gjorde igår tycker jag. Vi är disciplinerade och jobbar för varandra och åker mycket skridskor och noggrann över hela banan. Och det måste vi göra varje match här nu. Det är så pass tajt, så jag tror det är 6-7 poäng ner till 9:e platsen liksom. Så det måste tänka att varje match är slutspel här nu fram till det riktiga slutspelet.
Du har alltid varit oerhört snabb på rören, men nu känns det som att du har fått ihop alltihopa här. Du har ju något friläge varje match och du skapar dem själv också ofta. Ja, jo, men jag har varit snabb nästan hela mitt liv, så nu får jag med pucken också, så det är bra. Vad säger du om säsongen som har varit efter jul här? Jag tycker vi har spelat lite en till och från hockey, om man säger så. Vissa stunder har varit jättebra, vissa stunder har varit lite sämre, men överlag tycker jag att vi ändå har dippat lite. Vi har inte riktigt fått till spelet i 60 minuter och vi har inte riktigt spelat i med den tryggheten som behövs, utan vi har släppt till lite för mycket målchanser och kanske vissa stunder har varit utspelade också, så att vi har försökt rätta till så mycket som möjligt och igår fick vi frukt för det och vinna hemma, så att det var bra. Släpp lite på intensiteten kanske och inte fått marginalerna med sig riktigt då? Ja, det är klart att det har varit så. Vi har haft många borta också och många har fått bärt ett stort ansvar och spela lite många minuter och spela mer än vad de brukar göra, så att det är klart att det kanske sliter på kroppen och man tappar någon procent, så att det kanske är kanske tiden som kommer ikapp oss lite. Mm. Väldigt tätt i tabellen här också. Den matchen ni vann en lördag här mot Malmö, då var ni ju, så ni tittade på neråt mot 6-7 plats, men då vände ni på det. Ja, men exakt, det är ju oerhört jämnt. Förlorar man två i rad så är man ju där nere och gnetar, känns som, utan det är inte så många poäng som skiljer 1-10, så att det gäller att vi fortsätter vinna och håller oss på det spåret, så att vi håller oss kvar i tabellen också. 13 matcher kvar sen ett uppehåll här då, och vad tänker du inför dem och inför ett slutspel? Nej, men det gäller att vi får ordning på det vi vill göra. Under nu säsongen så finslipar vi så mycket som möjligt. I slutspelet ska det ju sitta till 100%. Det finns saker att förbättra och igår får vi lite frukt i powerplay också, så att det är jättebra. Men samtidigt så gäller det att vi fortsätter nöta på det här försvarsspelet och mittzonspressen och allting, så att vi är så kompakta som möjligt in i ett slutspel. Vad är det viktigaste här på slutet? Just att vi får ihop de bitarna så att vi spelar så bra som möjligt och verkligen får ihop ett försvarsspel. Ja, Micke Lindqvist kom tillbaka här under hösten. Vad säger du om den senaste en och en halv månad? Jag tycker vi hade en liten dipp för ett tag sedan, men jag tycker ändå att vi har plockat upp det här mot slutet. Nu förlorar vi på Hovet i och för sig matchen innan igår, men jag tycker vi har spelat bra och jag tycker vi visar på en bra nivå, en bra högsta nivå framförallt. Så att, vi har haft lite problem att göra 60 bra minuter, men det är något vi letar efter. Du är en av de som har mest skills i det här laget, det syns ju. Vad säger du om ditt eget spel då? Nej, men det har varit lite samma sak, lite upp och ner. Jag tycker att överlag jag spelar bra, men samtidigt så har jag sagt det tidigare att jag tycker det finns mer att ta ut, ännu mer. Och, ja, vi jobbar på det varje dag, men som sagt överlag så har det känts bra sedan jag kom tillbaka och framförallt så har vi vunnit mycket matcher med laget och det är det viktigaste. Så att, nej, det har varit framförallt jätteroligt att komma tillbaka hit igen. Du snöade upp lite där, någon match och avstängning när du var på väg igång. Ja, precis. Det var ju lite tråkigt. Det kändes jättebra den matchen som jag åkte på den där avstängningen. Så att, ja, fick man vila en vecka och blev lite hattigt sådär. Men nej, som jag sa, det känns som det är på gång. Och så ska du hem till Stockholm här då, Beijer Hockey Game. Och där frontar du på den första posten här för någon vecka sedan. Var det klart att du var med i Tre Kronorna? Nej, utan jag har fått reda på det precis när alla andra fick reda på det. Sen vet jag inte varför jag var med på den bilden. Det var väl en bra och passande bild kanske. Men det ska bli jättekul att spela hemma i Stockholm. Jag är därifrån och kommer mycket familj och vänner och släkt och sådär. Så det ska bli skitkul. Linus Johansson eller Johan Rynesson center, då har ju fått prova lite olika konstellationer där. Ja, måste välja en eller? Nej, båda är jättebra. Jag tycker det funkar bra med båda. Jag har spelat med Rino genom förra året och i år. Och nu har jag bara spelat ett par matcher med Linus. Så att, men Linus är ju också fantastiskt bra. Så att jag tycker vi har något bra på gång. Men det var som jag sa, jag tycker hela vår kedja kan spela bättre än vad vi har gjort också. Jag fick ju ingen riktig chans där till förra slutspelet. Var skadad där i januari, februari och in i slutspelet. Han ville göra några mål och sådär, men nu ser det annat ut. Ja, nej, men precis. Det var ju lite olyckligt där i fjol. Jag fick ju en skada som tyvärr höll mig borta ganska länge. Kom in där två sista matcherna och det kändes bra, men det var inte optimalt såklart. Men i år ska jag vara med hela vägen, så att det känns jättebra förhoppningsvis. Ja, Johan Penderborn, ni slog igång efter ett litet uppehåll 19 december. Vad säger du om tiden fram till nu? Med det schemat vi har i januari så är det klart godkänt tycker jag. Bra många bortamatcher mot
erkänt bra hemmalag. Så att vi bedömer att vi är där vi ska vara och därifrån går vi. Det kanske inte var riktigt lika bra. Ni fick inte riktigt marginalerna med er ett tag. Ni var inte nog heta kanske. Ja, marginalerna får du inte med, utan marginalerna de skapar du själv att de blir i din favör. Vi tycker att vi har eftersträvat sista tiden en bättre prestation över 60 minuter. Och, ja, där vi har varit bra i 20, vi har varit bra i 25, uppemot 30-35. Här igår mot Örebro så tycker jag mycket faller på plats och vi kanske har 45-50 minuter som är bra ishockey. Så att, sakta men säkert tycker jag att vi går åt rätt håll. Serien är ju brutalt jämn och ner till 6, 7, 8 där, och ni tittar ju ner på den nästan här för någon vecka sedan, Malmö hemma en lördag hemma, så vänder ni på det. Ja, alltså jag tycker inte man ska titta åt vare sig österut, västerut, norrut, söderut, utan jobba med det vi har och jobba med vårt material och även vår strategi att spela ishockey, så visar faktan att vi är på helt rätt väg. Vi supporters då och alla som följer det, de ser ju att det är nära neråt och det var så man tänker. Men då vände ni ju där, Frölunda borta, ni vinner Luleå borta. Ja, vi gjorde en bra roadtrip där och vi känner väl att vi också har ett spel som är tillförlitligt både på hemmaplan och bortaplan. Det visar vi framförallt under hösten tycker jag, när vi var hårt brandskattade på folk. Jag tänker på matcherna mot Linköping och Luleå, 2-1-0 segrar där, så att... Ja, vi har hanterat den här säsongen bra så här långt, det tycker jag. Men det här med skador har ju förföljt er nästan hela tiden här. Även nu har ni ju flera spelare borta etablerade. Jo, så är det. Sen har vi valt att lägga energin på de vi har tillgängliga. Och medicinska jobbar hårt med de som är liksom i rehabkörning. Så att, ja, det kan bli ljus vår om vi fortsätter hålla i vårt spel. Och även kanske få tillbaka någon spelare som har varit på skadelistan länge, så att det ljusnar ute och jag tror att det kan vara en ljus vår också även för Färjestad att nå ett slutspel. Det är ju många spelare som du har fått gett mer istid här. Vad tycker du att det är att fungera? Ja, när man, går man till individ då, så tycker de naturligtvis att det är positivt att få mycket minuter. Sen behöver vi energifördela över tid. Det är liksom inget sprintlopp vi springer, utan det är ett maratonlopp och så att vi behöver att fördela energin, arbetet där ute på isen på ett optimalt sätt. Om vi tittar på målvaktssidan, Svensson, Werner där, känns stabilt? Ja, det tycker jag. Inte bara känns stabilt, utan faktan visar också att det är stabilt oavsett om det är Marcus eller Adam som spelar. Så vi känner oss väldigt trygga med vårt målvaktspar, det gör vi. Backsidan här, sådana som Ivarsson och Lennström har ju fått mer istid, men ni har gått lite knappt på folk där. Ja, vi har använt, Melart var ju borta ett tag där också, samma som Sebastian. Men jag tycker vi har använt 6-7 backar. Sista matchen nu har vi gått hårt på 6 backar och jag tror att det är många lag som till och med går hårt på 5 backar. Men vi gör inte det riktigt än, så det är bra. Vi... Får vi tillbaka Sebastian också, ser det riktigt positivt ut även på backsidan. Mm. Forwardsidan, det är ju spelare som har försvunnit här. Ni har ju, ja, det har ju varit i princip hela tiden här, men det har ju funkat. Ja, nej men vi har ägnat energin åt de som vi har haft tillgängliga och jag måste ge cred till mina assisterande coacher som förklarar och passar in dem i vårt sätt att spela ishockey. Så det är bra att liksom ha ett system där vi även bygger en spelstrategi från A-lag ner på juniorsidan. För då känner de igen sig i strategin. Va? Och det är någonting vi har jobbat med sen vi fick det här uppdraget för drygt 1,5 år sedan. Och det visar sig då kanske just nu när vi har använt mycket folk från juniorerna att de förstår strategin. Och det är enklare att komma in i det direkt. Färjestads två bästa forwards som jag tycker då, Lindqvist och Nygård, och du spelar med Linus Johansson i mitten. Har du varit funderat någonting på Ryn också eller? Ja, vi funderar ju. Ja, alltså, vi har ju inte kunnat fundera liksom med 14 friska forwards egentligen från och med i augusti månad, utan vi har hela tiden fått möblera om och titta vilka vi har haft tillgängliga för dagen. Så att du säger Lindqvist och Nygård, jag säger Rydahl och Sten. Fantastisk härlig utveckling på bägge två, så att
det finns många forward som är ja, som är nyttiga för oss. Men om man tar lika etablerade, men de har ju slagit igenom i år där också och fått tag i mer istid här under tiden. Mm, jag är helt enig med dig, och det var också vårt mål med Gustav och Oskar, att de skulle liksom växa ut fullt ut. Sen är det klart att Johansson, Lindqvist, Nygård, det vill vi att det ska vara en ledande kedja. Samma som att Ryno, Jesper Olofsson, Martin Johansson också ska vara en ledande kedja för oss. Så ja, vi har en bra central linje och vi har bra forwards också, så att det är spännande. Sista delen här av grundserien då, det är viktigt att gälla och visa lite grann och ja, skicka signaler ut både till kanske till egna fans och till egna lag och till motståndarlag och vart man står. Ja, vi tänker dag för dag, vi tänker match för match, och som tabellen ser ut så finns det inget annat, utan nu är det nollställe här och så går för Mora imorgon. De har kniven på strupen där de parkerar i tabellen, så att det finns liksom ingenting annat än att stå kvar med bägge fötterna på jorden, vara ödmjuk och göra jobbet konsekvent 60 minuter varje dag minst. Ja, det du säger här nu, att det är ju, du har ju sagt tidigare, har sett slutspelsmatcher varje dag, det är ju så tätt. Ja, jag kommer inte sluta säga det heller, för det är så det har sett ut sedan i november och det kommer säkert se ut så ända tills den här serietabellen och serien är färdigspelad efter 52 omgångar, och då ska vi summera, och vi ska göra allt vi kan i vår makt för att liksom vara topp 6 när vi väl är där. Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Hockeytown, Värmlands hockeybutik. Elektra Lindblad, Jetpack och Skogals Folkets Hus.